Okay.
Hey, look! I can spin around! Don't hoard cat food. Star Wars Typhoon. You could joke all night, but no kung fu. No more cartoons, no more kung fu. No kung fu. They crushed his cape! They crushed his fuzzy cape! Is this the part, eh? Pretty hilarious. I punched a high school kid in the knee. Cody, there's a rat over there. Okay. Dude, you hear what I said? There's a rat over there? Yeah, now they're in our van. Yeah. Okay, you don't gotta step on us, said the birds. What are some things that could gross you out? Old folks' allergies, that could sure do it. Just having somebody yucky like you. Denim golf jeans. Voldemort. Yes, I said Voldemort. Doodads that scratch the wood, like scratchy things, you know? I should build a little house. A pretty, pretty morning. Wrist nub. The ocean dried up. Huh? Yeah. It dried up. A friend? Never. They hit my bones down there. I smell good. What is it, pine? Not Timmy! I can't help it. I just now sat on gum. This is not a toy. I found a girlfriend for the Latin kid. What would you do if you went to Transylvania? Kill Dracula at once. That's what I would do immediately. I'm a nervous wreck. What? Shimon. Where's that owl? Blending in? What do you look like in your dreams? Got a big afro and stuff, a wooden leg and a weird eye. I wonder if there's a rodent out there. Could you tell us a little about your time as a secret agent? They hid me in Great Britain, and I didn't want to shoot the Russian guy pretending to be me because he had a kitty cat. Poppycock! Shortly, I came across a wooden stick. Brought the golden staff to the village. Ooh, I like that girl up there. Wearing my glasses, I look like another man. I will sing for you when you've begged me, and you will beg me. Mace Windu! A baby's a little man. A chair is somewhere to sit. Hey, just met Gramps, and he's driving us all out to the dirt bike trails, and you can't ride. The ghost is near. Wait, what did he do? Crying inside of me. A half and a half ain't an apple. Eddie, I need you to cut my hair. Aunt Sharon got out again. Wait, Reggie Redfoot. I would not want to have a rap battle with Uncle Jimmy. I mean, that guy can flazo. Eating a bunch of musket balls. I'm gonna rest, because I'm the best. My neighbor just had a cat party. I'll make a tri-legged minotaur, and we can go punch out those guys and face our phobia. Be like back in Woodshop. I don't like you. Okay. I lick my sticky fingers. Dragons are not true. Why did I get this tattoo of a mustache? I'm loving someone, and it's you. Never lease a cat. يقدمون للعالم الصورة الحقيقية. أنتم من ساحة الطرق تقدمون الحقيقة التي Right, I'm going first. That bad boy. Right, come on. You come doing. Fucking hell, man. Okay, that's a fucking deep. Oh, you're good. Go. Fuck off. Okay, like. Yo,
вообще нахуй это каха, я сейчас. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds Your turn to pick. Your turn to pick. 10 seconds remaining. 10 seconds has arrived. It's in the bag. Prepare for battle. Your prayer answered. Forward. Yes. A position of power. Okay. I ordain it. My name is Pedrilla. Say, please say, kiss my member. Ne. 30 seconds to battle. Please, guy, say, mamu ебал. Very good. Я рижа малко. Please say. Я рижа малко. Onward. The battle begins. Time to play God. Your prayer answered. Sound advice. Forward. Deny. You wish you were never spawned. Attack. Onward. I ordain it. Enough is as good as a feast. Yes. God money after bad. To battle. A position of power. Your prayer answered. Onward. Sound advice.
a position of power. I ordain it. To battle. Yes. Forward. Very good. Haste. Forward. Sound advice. Very good. To battle. Onward. Oh, ye of little faith. Good God, man. I'm under attack. I ordain it. Your prayer answered. For God's sake. Yes. First blood. A last of my kind, but first in this. To battle. Sound advice. Yes. Onward. Your prayer answered. Forward. I ordain it. Very good. I'll save it. I ordain it. Sound advice. Very good. To battle. Yes. Onward. A position of power. Your middle tower Your is under attack. Answered. Forward. A position of power. Your prayer answered. Yes. Dire's courier has Forward. Been killed. To battle. Onward. Sound advice. Very good. I ordain it. Unlucky dog. Don't bottle up your feelings. To battle. Your middle tower is under attack. Sound advice. Yes. Forward. Middle is missing. Your prayer answered.
onward. A position of power. I ordain it. Your top tower is under attack. Very good. Very good. Onward. Sound advice. A position of power. Your prayer answered. Anti-mage supporting. Shut up, fucking bitch. Four. A pittance. Yes. Your middle tower is under attack. To battle. Four. Sound advice. Nature abhors an empty bottle. Onward. Listen for the wings of the A position of power. Your prayer answered. Yes. Very good. To nature's foulest poison. To battle. A position of power. I ordain it. Sound advice. Heaven help you. Yes. Your prayer answered. To battle. Very good. Your middle tower is Sound under attack. Advice. Yes. Who's standing there? Not so fast. We'll never. Beautiful daylight. Oh. Good. Your middle tower is under attack. It's empty. I ordain it. Not one piece of crystal. It's not nice. Forward. Your bottom tower is under attack. Your prayer answered. Very good. A position of power. Sound advice. Very good. My fate. We were different. Day and night. Yes. To battle. Your prayer answered.
forward. You please, нахуй, fucking bitch, блядь. Very good. I don't see any. Your prayer answered. Your top tower is under attack. Yes. Mega kill. I don't see any wine, so this sound advice. A position of power. I ordain it. Onward. By my whiskers. Onward. I ordain it. To battle. Sound advice. Yes. Forward. A position of power. Yes. Your prayer answered. To battle. Very good. Don't bottle up your feelings. I ordain it. A position of power. Juggernaut! Sound. Onward. Forward. Very good. Divine invasion. Onward. I ordain it. Good God, man! I'm under attack! Sound advice. Forward. Yes. You hit! Oh, close! Battle! Reduce to your levels. Your top tower is under attack. God, give it you beating. A position of power. Devil damage. To battle. Very good. Of power. Four.
bottom tower has fallen. Stuff. Sound advice. I ordain it. Onward. Yes. To battle. Very good. Your prayer answered. I know that sorcery shall kill. A position of power. Onward. Эй! Эй, бич, нах! What the fuck, блядь? Nature abhors an empty bottle. Sound advice. Yes. I ordain it. I'm not ready. Not yet. To battle. Not yet. A position of power. Onward. Your bottom tower is under attack. Your prayer answered. Radiant structures are fortified. Your bottom tower is under attack. Very good. User joined your channel. Oh, will it? Your bottom tower is under attack. Vad är nycklarna, just det? Ja, det vet. To battle. Your bottom tower is under attack. I ordain it. Spelar jag redan. Your bottom tower has fallen. Sound it. What? Your middle tower is under attack. Yes, I am holier than thou. Yes. A position of power. The Zeus. Very good. Whoa. The Bashar. Dire structures are fortified. Nice. Zuzus. Nice. Never. Forward. Panga. Det handlar om att pröva massa nya hjältar hela tiden. Your prayer answered. Jag brukar tycka om att spela hjältar som jag har fått sig kukigt av tidigare, så man verkligen lär sig dem. Dire's structures are fortified. Your middle tower is under attack. A position of power. I ordain it. Do that, do that. It's not I need to sell a... I need to sell a Berkey. Det är andra bara om att veta när man kan duella, liksom. Very good. Så gäller det att snöbolla.
sound advice. To battle. Onward. I'm not ready. A position of power. Could I have killed you any deader? I ordain it. Very good. Good God, man. I'm under attack. God bless. Your prayer answered. I'll save this for later. Yes. Forward. Sound advice. Your top tower is under attack. Your prayer answered. Your top tower is under attack. Sound advice. Ah, scepter. Yes. Very good. In a straight line. I ordain it. To battle. Position of power. The air quiets magic. My fever. Your prayer breaks. Answered. Night comes for you. Nature abhors a foe. A position of power. Your middle tower is under attack. Sound advice. A position of power. Sound advice.
Yes. Tis mine. Very good. Onward. I ordain it. Four. To battle. To battle. I ordain it. A position of power. Dire structures are fortified. Very good. Bury me beneath the tree. Radiant structures are fortified. Jesus på den. To battle. I ordained it. The enemy's middle tower has fallen. Jag var hemma idag och igår på grund av feber. Så vi var gå kräftfiskare i söndags morgon eller morse. Men efter det så här typ så här svetta som en jävla gris och har feber. Very good. Hej då. Ja. Nu går det. Nej, det går. Sound advice. Hey, wake up. A position of power. Hey, wake up. Yes. Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. A position of power. Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. Yes. Your prayer. Fick du ordning på hans grejer, Martin, eller? Eller mejla om? Very good. Ja. Nice. Your top tower is under attack. I don't see any line, so this will have to do. I ordain it. Ingen som behöver nu på risk. I was the last of my battle. You were still alive? I still... Den SSD är 180 gig för 17 andra. Jävlar. Sound advice. Det är rätt billigt. Onward. What the fuck? Det väger inte ens 100 gram. Answered. What the fuck? Yes. Väger inte ens 100 gram. Jag väger 96 gram hårdisk. Nej, jag ska hålla för 416 terabyte. Very good. Det är mycket att göra nu. Samsung Medica. Sound advice. Nata, nata. A position of power. Your top very, very nice. Thank you.
forward. Killing spree. God help you now. A divine infusion. Divine invasion. My barrel alone. Onward. I ordain it. Johan. Jag har en video åt dig. Oh, shit. Very good. Gärna. Nice. Vi bröd. Nice. Very nice. Nej, men vi kör den kanske? DOTA? A position of power. Sure. Går för Martin. Give me mana. Give me bottle, please. Betyder det att du vann, eller vadå? Thank you. Shut up. I ordain it. Playing against bots. What? Kids, blacks. Vänta på Martin. Nej. Är det sådär att jag är intresserad att driva med det typ 40 minuter gånger? Och så ska du gå ut och röka. Nej. It's not fine. Vad är disruptor? Va? Ofta inte jag har sett det honom. Ofta. Jag vill måla sig. Men jag tror att jag hade ett sätt ändå. Men jag, fy fan vad sjukt. Men i Dino, vem det? Det hade jag. Jag har något supersätt då i Mortals allting. Jag bara kör hårt. Nej, jag hade för mig att jag hade Rider of the Storm, så att... Du, vänta, det kanske ligger i armen också. Det är inte första gången jag glömt att öppna en banner. Så tror jag att jag har ett item, så bara, nej, men det här vill jag inte ha. Den låter jag bara ligga. Mm. Det låg ju... Antonage-banden. Den här bärsare plate. What the fuck? Ja, men jag har ju de guldiga, det är de här, men de andra ligger bara... Har de guldiga? Ja. Va? Jo, det var typ det första öppnet, första låda. Jag borde kunna sälja för x antal miljoner. Den ena är en scribe också, men... Your middle tower is under attack. Ja. Men om det är bättre. Radiant structures are fortified. Och jag ökar det med typ 0,5 max. Your middle tower has fallen. Kan man inte sortera efter hero? Your bottom hero tower is under attack. Ah. Oh shit. Oh. Oh. Du måste assist här. I am not the dead zone with you.
Man bara kör när man kör. Ja, man bara stann. Sånt. Man bara blink in och bara... Very good. Man bara kör. Ja, kul. Man är inte lika stark som man var i två passer tillbaka. Nej. Det är rätt så enkelt att kalla dem. Wow. Han funkar ändå. Helt på lägre nivå, det är min som får det. To battle. Onward. Monster kill. Position of power. Is that a monster kill? Your top tower is under attack. I ordain it. Gangstermord. Gangstermord. Your top tower is under attack. Gangster. Radiant structures are fortified. To battle. Det borde falskt skrika. Your top tower is your top tower has fallen. Your prayer answered. Men vad fan är disruptor-grejerna då? Very good. Den sorterar ju jättekonstigt när man sorterar efter Hero. Ja. Antimage kommer först, jag var över, då kommer typ såhär B sen. Utan andra sidan bara, kommer Puck. Den sorterar ju lite bättre på det viset. Yes. Vad heter det? Reborn. Ja. Sound advice. Nej, fan, jag har bara dem. Very good. Det är mortal icon till disruptor. What the fuck? Onward. Wow. I ordained. Ah! I fed. To battle. Alltså döda fyra. Jag dog på den femte. På den femte dagen dog jag. Jag ska släppa slutsarkanen. Ja, den kommer jag köpa nu. Immortality! De kommer säkert släppa ut den. Jag har inte fått det på den. Den tror jag... Var det också någon sån här rare grej? Ja, det är något sån här. Dire structures are fortified. Ja, vi har. The enemy's top tower has fallen. Just det, det var i tredje lådan man fick dem göra. Onward. I ordain it. Det är typ bara i låda 2 jag fick allting. Varså har inte jag... A position of power. Första lådan fick jag inte den där till Luna. Golden. I'll save this. Very good. Jag fick inte någon utav den där grejen. Jag fick inte guy. Jag fick inte guy. Va? Det är ovanligt. Soldier of Fury. Det tar 2 miljoner år att ladda in här view latest matches på DOTA. It's ridiculous. Det är ridiculous. Fan, den laddar inte alls. Kan jag... Wow, vad är det här? Kommer alla in och fan hos mig? Var är vi? Bitch, you're my mighty best.
So this is mortality. I really ought to do something about it. What the fuck? Mm? Kunkar bara dra in båten på illusion. Han bara kör. Båtar är fan sköna alltså. Fan, Solar Crest borde vara bra på den här idioten. Man köper ju mycket utility saker liksom. Your prayer. Ja. Okej, det är det. Radiant structures are fortified. Får man ännu mer evasion? Får inte slå ihjäl den här idioten. A position of power. Your middle tower is under attack. My god. Du spelar roliga heroes. For God's sake. Du spelar roliga heroes. Jag har Lina, Weaver, Ursa eller Sandkung. Nice. Sound advice. Nanki. Jalla, han kör. I ordain it. Forward. That's the battle. Your middle tower is under attack. MS team, team. Your middle tower has fallen. Vi dödar en, dödar sen. Hävla sopor, de dog resten. Team? Botta bara kör alltså. De är helt knäppa i huvudet. De borde utveckla, vet du det. A position of power. Alltså. Jag bara kör. Det är typ bara en stöd som gör. Ja. Det är samma. Your prayer answered. Vet jag vet. Your bottom tower is under attack. Dominating. Your bottom tower is under attack. Martin, nu går det. Kanske. Nej. Your bottom tower. Du kan köpa Nick. Då kan du fortsätta. His mind. Position of power. Are you gonna start doing this? I ordain it. Better to burn out than fade away. Your prayer answered. Sound advice. No cloud shall hear your name. AIDS Russian whore. Oh, haha. Angry Bear. Så det sjuka att göra Antivage är ju farmar. Men då är det kanske inte så. Vad innebär farmar? Alltså han har ju en item för att kunna pusha. Men han har ju ändå Manta, BF och Skallar så plats för det. Så kan han bara blinka in. Men nu istället så har han med Kofer istället. Han ska gå Butterfly. Ja. Kanske han kan ha en TP på sig eller någonting. Bara pusha istället. Man kan tycka det. Very good. Men det är en BKB. Onward. Alltså han kan ha typ tagit topptog där, helt ensam. I am confused. Ger han anti-mage? Blame, är det någon annanstans?
Men jag bara kör. Ja, men vi kan köra här, precis. Ja, vi hinner köra snabbt, tror jag. A position of power. Unlucky five. Men det brukar gå fort att bara göra. Jag och Johan kör. Men så kan vi bli fler då. Nej, kan man köra. Very good. Yes. Famous last word. Nej, go push, blast. My dear one. Waiting me now. Min sjuka 100% bild funkar inte så bra mot magical damage. I go sleep push. Nej. What? Jag har Heaven's Hell här, en solo quest som min passiva. I ordain it. Yes. Nu behöver jag alltså BKB. Your top tower is under attack. Vad du kör alltså. Hon bara kör. Nice. Behöver båten. Köra. Han TP'er in. Your top tower has fallen. Alla bara TP'er in. Nej, han TP'er själv. Back, back. Nej. Han drar inte ens ut båten. Vi måste köra. Vi kör. Я шо? Го, блядь, сука, ебаная нахуй! Промах! Прыгай нахуй! А, мара, сука! Трипл да ну нахуй! А, не хвор! Шо? Бай, ПКП, блядь! Блэкки бар, блядь! Близ! Он фиг ультрамур, фан! О! Är kvar här. Ricky, du fick ju aldrig någon rampage. För att du inte vågade köra. Sound advice. Roshan bara missar. Miss. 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 Very good. Miss. Miss. Give Roshan enemy team. Don't go. Och sen så lägger man blum. Du vad du är. Missar han ännu mer. Heaven's Hellbeard. Missar. Han bara missar. I'm not ready. Yes. Tjärna, jag är så jävla farmad. I ordain it. Roshan has fallen to the dark. Jag bara kör. Там байна хуйню эту ебаную, короче. Вот так вот. Holy shit, so long to kill her ladder there. Wow. Vi utloggas från Interbanken. I ordained. My backen. Oh, find the server. Very good. Vi ska ändå på att hitta fangsen. Vi kan börja igen då. Your guy is broken. Kom jävlar! Vidare har jag lagt mitt lag. Jag vet inte hur vi ska förklara det här för dig, men... Botten är ingen bra. Är det nu vi ser? Men vad fan är det du ska ta och hitta server? Nej, nu var det. Va? Fick vi upp? Ja, den hittade server i typ såhär 30 sekunder. Ja, men nu står du fortfarande, nu står du in på ranked matchen. Ja, alltså. Det blev inget. Det blev inget Dota. Jävlar, de bara kör. Yes. Combo break. Very good.
kommer fan köra Warlock, alltså. Warlock äckligaste hjälten hela spelet. I ordain it. De bara missar mig hela tiden. Hela break på Warlock-gubben. De är bara märkt det. Fighting's over. Oh yeah? What? Den fuckar ju. Ja, det är problemet med inte server. Varför står det leave game? Därför det är jag som är in game. Antagligen. Fan. Jag går ur så kanske det blir bättre. Men. Fighting's server. Men om jag tycker. Vad som händer om jag trycker på leave game då? Testa. Fuck, jag lov. Dota är ju för att jag vet att det ändå var lite erfaren i såhär mål. Dota är ju släppt. Nej, det är beta igen. Beta igen? Ja. Men Reborn är beta. Ja. Så då är vi tillbaka i beta. Då testar de någonting här. Åh, oh, jävlar. Find the server. Va? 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 Reborn är trasigt. Det är alla ryssar som är på det där. Om vi blir snabbare. Exakt. Fine, Isava! Your top tower is under attack. Your top tower is under. Your top tower has fallen. I shall spill an end to all evils. Your top barracks are under attack. Your middle tower has fallen. Your top barracks are under attack. Your top barracks is falling. Brown axe. Hey, what the fuck? Fan, tjafsade den med. To err is human. Fan. Jag har ju sagt att jag kan jobba. Jag får jobba under mina förutsättningar. Nu ska jag bli, vet du. Är man brevbärare, då finns det några skitområden som oftast brukar vara till för vikarieområden. Jag sagt, jag vägrar ju köra dem. Jag vill ju bara köra alla bra områden. Ja. Inte helt konstigt liksom. Det har ju varit mina krav. Ja, jag sa det, jag kan komma dit och jobba, men då vill jag liksom, då vill jag göra så, och så vill jag börja jobba klockan 8 till 3, bla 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 bla. Sitter och datan. De bara, ja, inga problem. Vi bokar upp det för hela nästa vecka. Så idag så bara. A position of power. Alltså, inför morgon. Du ska köra här. Det här är typ det sämsta området som finns i hela världen. Jag bara. Aldrig i hela mitt liv. Jag är tjafsad som fan. Då sa jag det, jag bara, alltså, styr upp det här, för jag kommer inte jobba här med. Då skiter jag i det här. Jag kommer börja söka jobb redan ikväll. Men när vi inte går där och jobbar, det är för bekvämt med att jobba. Det är bara för att jag kan. Men jag måste inte, så kommer jag också. Jag är där just nu. Jag får göra så som jag gör liksom. De känner det. Nej, det här får fan räcka, så nu får du ta en douchebag. Då säger jag hejdå. Hejdå. Det är kul att tjafsa. De har ingenting att komma med, det är inte som att de kan bara, du får sparka. Jag bara, okej. Bara under mina förutsättningar. Ganska skönt att känna sig. I totally understand. Du, jag startar om Steam, jag pallar inte. Your middle tower is under attack. Shit.
the enemy's middle barracks. Leaving the game before it has finished may ruin the game. Your middle tower is under attack. Ligga där! Finding a server. Your middle tower has fallen. Experience. Not yet. Your prayer answered. Har sett nya laguppsättningen, vet du, för Aoi då? I ordain it. Så, typ såhär digital chaos. Det är bland annat såhär Sumane som ska spela mid. Jävlar. Aj, aj, aj. Det kommer kul att se de matcherna mot EG då. Refresher. Det är faktiskt. Klart. Den ena spelar. Ganska bra matchup för Storm. Eller? Nah, bättre matchup för till level 6 i alla fall. Fan, det var länge sedan man spelade Ember överhuvudtaget. Nej, jag brukar spela dem ganska frekvent. Bennett med favorit helt. Your prayer answered. Dota fuck you, så att de försökte invite till trade istället för party. Yes. Nej! Dota! Jag säger det, vi är ju fan mer i beta nu än vad vi inte for God's sake. Forgot. Sound advice. Sätt den här när han testar Oculus Rift på ett köpcentrum. Jag har sett massa såna här liknande. It's not time. Vi är bara det var någon som tyckte han var väldigt lik den här stunden. Han får ju fan panik. Ja. Jag kan inte sluta här. Även när jag fäller den. Fan, det där är jag när jag skottar alltså. Det är fett skott där. Fan, man flippar. Han sparkar till honom och till min kompon som ska mot Sverige. För Kanada. Very good. Han hockeyn är så perfekt. Oh, jävlar! Sound advice. Nice. Ja, det är dykt alltså. Your prayer här då. Oh, fang server. Ja, ja. Va? Ja. I ordain it. Yes. Very good. Vilket tråd. A position of power. Go two steps to your left. Det är hela att han gör det också. Onward. I ordain you. Textpicker, you belong in LC. Struck down in my pride. Dammit. Finding server enemy. Radiant structures are fortified. Take a dick swim. Aj. Your engine is under attack. Aj. Your engine is under attack. Dire victory. By all the gods, no! Ja, ah, det kan det vara med i alla fall. Ja, vi har hittat server i 2 minuter.
Vi måste bara liva. ska vi declina eller ska vi accepta? Jag declina fan. Se hur lång tid det kom. Jag tror jag aldrig har... Va? 10 minuter! Wow. Wow. Gud jävla skämt. Wow. Gud jävla skämt. What the fuck up with game? Det är som att man är i partiet. Congrats man, congrats. Eller vad, han stack nu bara för det. Vad det? Oh my fucking god. Nej. Sen är Martin alltså. Jag faller inte. Oh fan. Wow. Oh wow. Oh, god damn it. God damn it, Martin. God damn it. Jaha. Han kommer komma tillbaka. Vi kommer söka direkt efter 10 minuter sen, så kommer han komma tillbaka lagom tills vi får game igen. Vänta, vi... Kan man... Kan vi fucka det? Vänta, om vi livar party. Bjuda in det igen. Kan man fucka det eller? You are prevented from matching. Det är jag som är prevented oavsett det. Man kanske kunde så här fucka ur en liten halvsteg. Ja. Det hade varit nice, aha. Typ att den känner av att nu är Martin med i det här partiet och så blir typ partiet helt seget istället. Det skulle inte vara helt otippat. Men det kanske har varit något fuckat där när vi späckade Martins spel. Men så fort han kliver ur så var det ju bra. Mm. Ja, inte helt omöjligt. Jag vill köra in i ett eget game. Ja, vad fan, vi hinner väl ladda runt med botten under tiden. Martin, ja, är inte här. Det blir bra. Create lobby. Precis, måste ha lobby på det också. On-chat. Ska vi ha en manfär, eller? Ja, för fan, kör hårt. Seconds. Där, vad fan? Var står den? Server location, den vill vi ha i... Russia! Vi är bäst ping dit. Det är i Stockholm i alla fall. Ja. Okej, jag har bäst ping dit. Där. Oh. All right. Ready? Okay. Jag hittade en server fort. Helvete. Nice. Jävlar, DOTA har vågat ur. Jag kan klicka på som att det ska spåna. Men i och med att du inte har valt hero så kan man inte spåna heller. För då har inte bottarna valt den heller. Nej, precis. De fuckar ur allting. Det verkar funka. Eller? Ja. Siren rises! From the deeps. What the fuck? Det är bara Karis. Okej. Ja. Det är lugnt. Nu kör vi. Kolla snabb jag är alltså.
kolla. Nice. Du köpte boots. Jag ska också boots. Vad fan. Man kör ju. Fan vad snabb jag är alltså, helvete. God damn it. Mm. 370. Ja. Jag bara kör. Jag är fan redan uppe i deras djungel här igen alltså. Leather, hither. Du är redan där. Jag bara kör. Han möter... ingen mid. Vad fan är han? Jag vet inte. I am fucking confused. Ska vi få första? Passus mid. Ska vi ta? Ja, vänta. Vi väntar. Vi väntar. Så kör vi. Jag ska bara se om det finns... Han har fan tagit det nu. Han tog det nu. Ja, han kör. Kör, ah! Kör honom. Vi divar. Bash. Bash. Jag har ju kört. Bash ändå. Jag stoppar nu mer. Vänta, vi stannar mitt på för att få level 2 tillsammans. Så vi ser om vi kan få bash. Stopp. Nej. Jag kör toppen. What the fuck? Jag vet inte fan om vi kan döda det där dock. Vänta, ta en tag. Nej, så här. Klart vi kan döda det här. Ingen problem. Dra kan man ju döda. Jag kör. Ah, shit! Nej! Vänta, jag har nät ändå. Du är silencen. Ja, vi tar honom också, Ah, han går konstigt! Jag är så jävla slabb. Vad gör han? Nej, så. Wow. Har du bot eller? Ja, det är fan bot eller jävlar. Vad ska vi köpa nu då? Nej! Fucking Zeus! Kör du honom! Nej! Så det super. Får vi kör. Mm, kör bara. Jag är fan ruskigt förbannad på honom. Fuck! Han är tonen. Jag bara kör. Han tog min regen. Vilket jävla äckel. Länge nät. 3 sekunder nät. Nej, tar Riptide istället. Vem, varför skulle man ta mirror image nu för? Man har ju inte ens råd att kasta skiten, det är så jävla dyr. Ja. Earn redan, nice. You've earned it. Nej. Och han bara kör. Har du stun? Eller har du charge med den? Snart, jag har den här charge. Ska vi diva? Ska vi diva? Diva! Kör! Sjutton procent! 17%! Martin! Vad fan är Martin? Du är ju här ju! Jävlar, vad fan... Vi stängde av våran sökning för att vi ville att du skulle vara med. Och så får jag så här 10 minuters köskit, vet du. Så sticker du. Ja, nu är... Du ska vara med och spela med oss. Nej! Find inte en match! Du ska ju... Alltså, vi är inne i en bortmatch. Vi väntar på dig, alltså. Herregud. Vi måste vänta på min timer också. Jag kör igång ASAP då, för då... Jävlar, alltså. Jag ska ut idag.
ser ut. Fan, ska du komma till Ronald på lördag? Ronald på lördag, va? Ska spela Dota. Ja, du, då kommer jag. Nice. Jag har inte hört någonting om det, men absolut, jag kommer. I'm on it. Dota, Dota. Det är Spotify då, eller? Du bara kör där, du bara kör! Ah! Måste invita Martin också. Jävlar, ja, vänta, vi kör! Han har fan DD, vi kör ändå. Vad ska han göra? Vision, vision, nej såhär. Okej. Okay. Han bara kör. Yes, yes, yes! Har du varit av Martin? Kolla om vi kan söka. Jag vet inte. Jag förmodligen får inloggningsuppgifter imorgon. Jag vet inte. Du får se. Var inte det här unfairbotta förut? Ja. Ingen skillnad. Det är typ skillnad på deras last hitting skills då. Jävlar, du bara kör! Jävlar, du bara kör! Nej! Ah, då drog jag igång, ah, då drog jag igång, what the fuck, ja. Nice, nice! Jävlar, farmar! Nu får vi packa ur det här. Packa ur det här innan vi lämnar. Det var så roligt. Man går in med bättre sången hela tiden bara. Det är bara köpa blink där nu. Ska man göra det? Nu har jag, nu har jag. Vad skjuter du där? Där skjuter jag, va? Okej, okay, I got this, I got this. Damn, yeah. Vad fan är de någonstans? Ja, men jag vill köra. Jag fixar. Jag kommer. Nej, tack. Oh, shit. Vänta. Nej, han snodde den. Det är äckel. Det var så roligt det. Fuck you!
Fuck you! Jag kollar bara på kartan. Nej, det gick ur! Det gick ur! Och han bara backar. Ohohoho! Oh! Woho! Fuck you! Nej jävla. Nu kör vi. Thumbs up. Jag kör. Kommer jag. Nej, du tar kraschen. Wow. Det är jag som kraschar. Oh shit. Det här var fan kul på riktigt. Det är inte syns fucker det mer. Han brukar ju ulta som satan. Ja, han har väl inte ens ult i det då. Ja, vi försöker. Kanske inte. Jag penottar dig snart, Johan. Vadå? Vad har du gjort? Jag ska lämna grejen först. Jaha, just det. Så var det. Vad fan? Nu. Vad kan du? Jasså. Ja. Jag vill köpa någonting, men jag får inte köpa någonting. Du har för många reports. Jag hade bara velat få... Jag hade bara velat få köpa typ fem av dem här. Den var ju typ svår att få. Mm. Så ville jag få gyrokopterpropellerna och piston impaler till bristlebook. Nej då. Du är alltså villig att bara punga ut med pengar, men du får inte köpa. Ja, det är liksom shut up and take my money, but no. Fuck you! The kolla, på, one. Kolla på sista kommentaren här. Vad fan? Vem cancella? Det är ingen som kan. Det är finding server. Det är Dota som fuckar. Kommentar va? Vilken var det? Sista kommentaren, bäver. Ja, annars är det bara bäver som här. Det kan vara bra då. Hör av er, Lennart. Vem fan lämnar en sån kommentar till en jävla nyhetsartikel? Bäver. Han kallar sig själv för bäver också. Det var fan bra kommentar alltså. Hör av er.
Jaha, vem ska höra av oss till? Det är bäver. Bäveran. I wanna be a bäver. User left user or joined your channel. Channel switched. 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 Hey, wake up. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. You were moved. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. You were channel moved. Switched. Channel switched. You said. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. You were moved. Channel switched. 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 Yay! Vet du att det räcker med att du är inne så att du hinner högerklicka på det så kan jag skicka det. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched. Error. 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 Channel switched. You were kicked from the server. Amen, boo. Hello? 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Your turn to pick. Ten seconds remaining. Connected. Channel switched. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Vi har... Your turn. Behöver lite pang-pang-hjälp. Det skulle funka med Susan nu. Men det blir konstiga lanes att skicka sig. De har väl tagit mitt och jag supportar toppen sen också. Det är nice. Nu kommer vi ändå hamna i olika lanes. Då kommer jag kommer roma. På vad sätt. Snipper! Bubble boy, förutom om du hamnar i bubblan. Okej då. Walla walla brorsan, men hallå. Walla walla. Det här är det va, att jag vet inte vad du ska gå då. Det behöver någon tanke här. Ja, jag tror också. Ja, vi har ju precis larver, men han är en supertanke. Men...
Det är det som är tanken. Oh ja, nice. Vi fick topplinjen. Då kan du gå någon carry. 10 seconds remaining. Benkero. Du får spela sniper om du vill spela sniper alltså. Det funkar så utmärkt. Your turn to pick. Pang pang. Ja, super. Oh nice. Rem rem. Run! Run, run, run! Oh my god. Run, run, run! Oh. Prepare for battle. Enough. I can watch a bad word from that. So it shall be. Yes, man. Nu drar vi och slåss. Yeah. I wanna fuck in the bag. Oh, jag är så jävla snabb. 310 mumspill. It's in the bag. I'm the best. Yeah. It's in the bag. Jag drar en coin på den här. As the twins direct. Han kommer till svar. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Blie! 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 seconds to battle. I fuck your mom. You suck, bomb a dick. By the flayed ones. Fuck you, man. Very well. Huh? As you wish. The battle begins. De är osynliga. De är osynliga. Vi får alla 1000% win rate. Well. Flayed twins guide me. Åh, Johan, du kör den. Kan inte du köra the carry? As the twins direct. Jag spelar alltid. Det slutar alltid sånt då. I go. I strike. As you wish. Jag kommer till tumme på level 2. Blood runs strong. Vad fan har kurren där nere för? Wow! Vad dammit! Och så hade jag haft... So it shall be. Jag hinner fixa så. Slå på tummen. Vad gör det? Så, kom han där istället. By the flayed ones. Jag kommer döda honom nu alltså. Kommer inte alls. Vi stänger in honom här dock. Your first blood. First blood. Du har ingen tur, alltså. Bara köra. Fick dom en. Да ты нахуя туда идти, бля, под тавар, ебать. Ja, just det. Jag har varp поставил. Oh, jävlar, vi kör på. Aj, fuck. Tumbel. Jag stänger bort honom. I grow stronger. Da. Du tåsar. None for you. Ja, strax i bänken. Ska vi köra eller?
Ah, fuck, jag lärde mig. Jag dör! Varför kvar de inte? Han kommer bli farmad mig. Vaja! Your middle tower is under attack. Han håller mig borta från lane. Very well. Nu ska jag få en till kill. The search continues. Aj, aj, nej, nej, nej. Aj, aj, aj. Yes. Nej, men du kom inte mig. Jag skulle inte riktigt våga nu. Ja. Fler. Du står under tornet. So it shall be. I thirst. De suckar bletar där nere också. Jalla. Ja, han blir rädd nu. Ja, just det. Jag kommer in och jagar mig. Dadada! Nej, där är tornet, där är tornet. Kommer där, ja, kommer där. Då kommer jag där istället. Då faller ner tornet. Då kommer alla under tornet, nej. Han är missing mitt. Det går inte, man måste ju få ner tornet alltså. Det viktigaste. My heart beats again. Jag får bottna, Det är fyra bottna. Your top tower is under attack. Jag tror man vision topp. Asch. Då kommer jag. Vänta bara på. Ja, du hade ult. Jag fick ult. Han har missat ult. Kör på mig. Oj, fuck. In the air. Enough hide and seek. Diva. Det är helt TP på honom. Nice. I'm under attack. Very well. Fidar bot. Fidar. Tom. Du är väl topp, hoppas jag. The search continues. Jag ska tuffla in oss. Blood calls to blood. Han är mitten. That fat man. Jag var med. Jag vill pusha. Kom han där. Boy, den är typ här någonstans. Jag kommer mid. Ja, jag kommer. Han stod ju kvar där. Nu är de tre. Oh my fucking god. Nej, vi måste börja röra om. Mm.
Vi kommer tappa jättemycket för. Vi har already roaming. Vi kan börja med toppen igen alltså. Vi måste få upp vision också. Ja just det, såklart. Men jag ish have en kind råd. Your middle tower is under attack. Helt eller råd. En TP. Coming back, coming back. Your top tower is under attack. Hit the tower. Men varför sa du? Jag vet inte varför de inte slår på den. Helt. Ska du? Gå på toppnet. Your middle tower is under attack. Vadå? De är lite snurriga, de här som har varit här. Mhm. So it shall be. Mm. Vi kan ju skapa fem, alltså. Inga problem. Det är bara där, va? Your middle tower is under attack. Cursed attitude. Det är bara en dying. Hit the tower, hit the tower, hit the tower. Your middle tower is under attack. Fan, han tappade den. Nice. The enemy's bottom tower has fallen. Your middle tower is under attack. Ja, han fick upp mittornet. Jag tänkte precis glyffa när jag kollat. Your top tower is under attack. Ska hem och regga så kan jag ta mig in. By the flayed ones. Kan nog också se det. Your middle tower is under attack. Du spammar ut den där silencern. Ett tips, vet du, innan du slänger ut den, byt till intelligence bootsen, sen byter du tillbaka till agility efter att kasta den. Akta topp. Careful talk, careful talk. Flayed twins guide me. Han är djup mest. Han fick dubbel... Jävlar! Fan. Få på! Någon slår på tummen! Tack till jag! Tummen som dödar! Ingen! Tack till jag som donar ett! Där! Nu behöver vi! Ja! Da. Pain. Oh, fuck. Jag har inte mana för eller HP. Ska du högerklicka då? Ja, jag vill inte högerklicka men ändå 200 HP. Precis. Da. Särskilt med tanke på vad vi möter också. Your top tower is under attack. Jag kan tepa en här som helst. Du kan handla ut tur. Dire structures are fortified. Jag kan komma upp och ulta. Nej, jag väl kan tepa. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Nu botten. Vi borde pusha. Your bottom tower is under attack. I go. Your
blood is mine. Han bara kör. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Han har redan dragit bubblan i det. Jag tepar den här. Can we fight? Please? Med 4 eller 5. Vi kan nog inte förstås här. Okay. Ja. Jag är här! Jag var med dig, Topp! Kommer. Jag är död. Om du får stanna. Nej, jag hinner inte. So cold. Yes, the twins are ready. Can you all? Då tar bara de bort den här zombie som jagar dig, så tar bara, slå bara på den någon. Ja, här. Au. De har typ 2 MMR de vi spelar med. Jag vet. Kom. Varför gjorde, hoppade han in där? Got it. Level 2 also. Ice strike. 4 the raw twins. Vi smakar in på voiden. Har du den redo eller? Nej, det har inte. Han kommer säkert såhär dodgea skiten eller något. Martin, kom här! Kom här, vi smuckar in på voiden. By the flayed ones. Nu kör han där, nu är han där i och för sig. Enough hiding. Vi kan inte gå in i djungeln, vi kommer bli upphittade utav Venomancer direkt alltså. Alright. This. Bones. Du backar ju han, det var ju voiden vi ville åt i. Det är bättre än inget. Ja. Han är kvar här, voiden är här någonstans. Very well. Go get left, go get left. Kolla bakom. By the flame. Spring, så hade jag fått en ekoslam där. Oh! Bra, men det var för bra fight. Ja, alltså det kunde ha blivit en jävla. Det var bara en sekund. Men det visar att de inte är så jävla starka. Det är Ogre som fuckar mig varje gång. Han går ju fram och stund. Sen fortsätter Lushrack och köra sitt skit. Han kör igen alltså. Man kan döda. Absolut. Man går rakt vägen. Ställ dig framför. Nice. Vi har ju deras djungel i alla fall. Han dör in. Enough hide and seek. Kanske har det.
Det har ju vi också. Jag har ju vision med det nästan. Vi har ju kontroll på deras djungel i alla fall. På bort. Vilken kulta? Det är bort. As you wish. Radiant structures are fortified. Ah, vi har det sen. May it twins guide me. The enemy's top tower has fallen. Ulti, ulti. Nice. Där var på tornet. Kör. Kör såhär. Secure kill. Det står det! Fortsätt slå på mig. Fucking bitch! Oh fucking hell! Det där vill inte jag köra på. Nej. Jag var lite ur position där. Jag stod liksom uppe på deras high ground. Jag hade kunnat gå runt. Men... POP power. Ja, men de kan inte deny det. Your middle tower is under attack. Oh, där är flink. Then we can meet face to face. Yeah. There we go. Easy wall, easy wall. Wait. Jag ska hem och heppa. Heppa, heppa! Wait. Oh, jag vart ultad. Ah, han hade ingen. Your bottom tower is under attack. Rius Curry. Rius Curry. Your bottom tower is under attack. Rius Curry. Enough hide and seek. Rius Curry. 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 Your bottom tower is under attack. Men det var att det är deras djungel. Yes. As the twins direct. By the flame. Nej, jag vet. Man har ju vårdat ner det. Jag har två wards på mig. Jag tänkte sätta upp i deras ancients. Jag skulle vilja ha mig level 2 ult. The enemy's middle tower has fallen. Det ser kul ut, ska vi köra in? Ja, vill jag, fan, jag vill inte spela så. Ska vi köra in? Apparently, nej, vi har inte wasted det så ult. Level 2 ult, det vore jättetrevligt att köra. Fuck. Enough hide and seek. Well, XP från den här skiten då. Very well. Den där skulle också vara nice till nästa fight. Jag tänker inte köpa en wards.
Backabä! Backabä! What the fuck? Vad fan är det här? What the fuck? Han tror säkert att jag är ruski på fett. As the twins direct. Nej, kom, vi springer bort. Vi springer bort. Ja, kom, vi springer bort. By the flayed ones. Jag går upp och hämtar en blinktagg nu. Jag måste upp och regga också. Det är lugnt. Han är topp. Han är topp, vi borde köra. Hallå, snälla, säg att han bubblar. Bubblar. Ja. Det backar. Han drog upp en Leo-tum där. Ja. Han, nu kör han ändå alltså. Lashback pushar toppen alltså. Jag drar defender här. Mm, gör det. Han backar. Kör in på dem här. Jag har boots. Enough hide and seek. Salamin är redo. Han vill backa. Han har boots of travel på Lashback. Ja, han kommer bara spitt för sig. Winds guide me. Jag fixar blink efter det. By the flayed ones. Vi borde pusha. Ja, vi borde pusha. As the twins direct. Very well. As you wish. Kom. Ja, jag fastnade inte där. Too many irons in the fire. Fastnade inte där. Skulle kunna vända på dem också, om inte så de inte har. Enough hide and seek. Kolla om de vänder tillbaka nu. Yes. Nej, jag är borta dem. Nej. Ja. Deras lösar kommer bli ett jävla problem. Vi får försöka pusha som fem. Han har ingen bubbla nu i alla fall. Går det sans nu också, för att få lite extra HP eller? Vad ska jag ge? Smaka in i deras djungel, ta voiden. Ja, nu vill vi måste göra något. Nu håller vi på att bli passad. Han är topp.
Så vi borde göra. So it shall be. Kom upp här då, så smakar vi. Han är topp. Vi har... Jag menar, vi kan borde kolla typ här någonstans alltså. As the twins direct. Vi har på. Tänk på att jag har ljus. Jag känner... Oh! Han var här. Målen här då. Ska vi chansa? Ja. Där är han dang, där är han dang. Nu borde vi dö. Den är mig! Fuck! Bra fight. Bra fight. Vi har fått en knife, ja då. Ännu det säkert. Du bara pushar in mitten. Jag tror också på det. Lashrek och Voiden, men vad tror Voiden när jag farmar Ancients? Han var på kolla. Sorry. Nice! Yeah. Your top tower is under attack. Got it. Ah, det inte hjälpt. Det var en slow one. Jag kom in och gjorde en vägg. Räddade det. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. De är väldigt högt. Kopp är typ. Men det är koppen som är dålig. Jag tycker slardan gör ändå helt okej jobb också. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Oh my god, this is big match. Blood calls. Nice. Nice. Vad händer då? Är nere på typ 6 charges eller sådär. 6 7. Fast blir skott, ja. Void in the bubble. Jag kommer. Jag kommer. We can fight. Det var bra trade. Två för en och sen var det deras jävla äckel. As the twins direct. Var det dess ancients? Go. As the twins direct. Kör det eller? Radiant's courier has been killed. Snabb kurier, men det hela laget där. Hela laget där. Jag fick deras kurier i alla fall. At least I got the courier.
Uh-oh. Hello. Oh, jo. Ja, men precis på väg. På väg. Another day. Apparently he has jules. Han farmar ju på sin satan. Mm. Hans travels pay off. As you wish. Och nu blir han fattad. Aha! Miss timer! Yes. Do we want to fight? Can fight, can fight. Finns det uppickade där? Pizza! Jag kommer, jag kommer. Nej! Salami! Jag är död. Han är fan fan, jag kan inte dö. Jävlar vad han är. Han har ju... Holy shit. Han måste ha någon annan, vet du. Han går inte ens mycket på han går ju lite greedy alltså. Han går greedy, men... Vi kan inte göra någonting heller. Han har ju andra som backar upp. Vi måste få bättre... Ja. Bara, nu fick de ju stort koppet på oss. Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Kolla det här. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle barracks are under attack. Jag får ett hum med det. Nice. Jag lever den nya. Jag fightas. Han bara kör. Nej! Daveless. Lyfte jag upp han för att han inte skulle kunna kasta sig ner och se på oss. Dire's structures are fortified. I leave this world. Battlefield, det är fan inte ofta man ser det på... Oj. Längre. Nej. Det är ganska bra för farmar. Jo, det är det. Man kan få en relativt snabbt. Transfused. Your middle tower is under attack. Annars är det bättre att gå liksom, så här, som man brukar gå liksom, med typ Mask of Madness och så här, typ Mjolnir liksom. För att slåss med bubblan. Jo. Oh. As you wish. Men jag läser är duktig. Han spöar ju mig. Utan några problem. Det tog en liten stund, sen kom han igång då. Fick typ såhär 2-3 gangs som fick han. Jag körde han då. Enemy courier har point booster också. Roshan. Åh, inte helt omrätt. Oh. Köra. Vill du... Salami? Precis. Nej, nu vill vi in och backa. Tack så långt så backa. Om inte han vill gå, då... Där har vi. Skönt.
wise. Da. Han behöver tepa tillbaka från ett tag. Han har inget tepa på sig. Very well. Han har lagat fast. Är det Lucian eller vad det är? Just nu går han där istället. Han blinkar iväg. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Jävla supertanker alltså. Han har en massa av dem alltså. Give it idiot. I strike. Jag lär. Åh, salami. Nej! Åh, Johan! Jag kan inte Your bottom barracks has fallen. Jävla tankis. Your bottom barracks has fallen. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Det är väl bra, ja. Your top barracks are under attack. Det måste vara en tre stack vi möter också. Ja, inte mer. Ja, men det är en tre stack vi möter. Don't be negative. Be positive. So it shall be. Your middle tower has fallen. Your middle tower has fallen. Your ancient is under attack. Monster kill! Your desolation and the world's are one. Your ancient is under attack. All right. Your ancient is under attack. Radiant victory. Fuck you. Jag sablar, jag fick en helt, ett helt sätt. Va? Ja. Nej! Mushy, sättet är punch. Worst set you. Ja, man ser vilka som spelade ihop det. Tänkte säga det. Lushen och Voiden var väldigt... Och synkronized. Open bundle. Fan, vilken ful hack.